åkt iväg till Barney. Och jag har inte en aning om ifall det här är sista uppdraget eller ifall jag ska få mer grejer att göra eller vad det är som pågår, men ja, jag vill få ordning på här någon gång. Vill jag då hämta kalasmaten och måste till bröderna nu. Molly och Carney kommer senare. Ja, då är det bara kuta tillbaka igen då. Typiskt. De har gjort samma mat som alla år, typ kålgryta eller något sånt där. Åh, den svarta hästen är så fin. Jag vill ha en Morganhäst. Jag satt och funderade på vilken jag ville ha. Och så tänkte jag att jag kanske skulle köpa den svarta. För att först funderade jag på den bruna med ljusman. Alltså den första som kom. Och så kände jag att den kanske var lite för lik Rapidash. Och så kände jag att nej, då tar jag någonting annat. Och tänkte på den svarta. Men jag har redan Umbreon. Så jag vet inte vad jag ska göra nu. Jag tänkte på en vita med ingen bra namn. Och jag planerar en vit häst i framtiden. Så jag kände så här, nej. Och fortfarande om jag tar den mörkbruna med vit man, alltså den här nya silversvarta, så tycker jag ändå att det är lite, jag har liksom både Eevee och Rapidash som är linfuxar, så att det blir lite, nej, jag måste ju ha lite annan färg. Och den mörkbruna har jag bestämt att jag ska ha på Esme, men det dröjer ett tag. Jag ska ha mat här. Så, och denna måltid innehåller morotspaté och kålsallad, kål. Vad fler? Vi har ju Kremellon. Men ett, jag har ingen namn till den. Två, jag tycker inte att den är så himla snygg. Det är nog där jag tycker minst om av alla hästarna. Jag tror att det lutar mot den svarta. Nej, jag skojar bara. Den ljusbruna med vit ljusgrå man. Tror jag. Det var nice. I alla fall. Så, vad har vi här för någonting då? Någonting som ser väldigt trevligt ut. Och det är kollåda och grädde och potatisgratäng. Ja, men grabbarna har ju någonting för kol, jag menar ju det. Men jag ska ringa hem, jag ska inte ta en transport. Jag tänker fel hela tiden. Så, nu kutar vi iväg här. Om man skulle ha en stor häst då? Det har ju redan. Eller jag tänkte frisa kanske. Eller inte. Jag kan inte bestämma mig. Men jag vill ha en Morganhäst för de är så snygga. Problemet är att om jag skulle köpa en så tror jag inte att jag någonsin skulle kunna rida på någon annan häst. För det är så mycket om dem. Därför så har jag liksom försökt undvika Umbreon lite grann. För att jag älskar mästarna så mycket så att jag skulle aldrig kunna återgå till någon annan ifall jag rider på honom för mycket. Dukningen kvar. Jag tänker faktiskt hoppa av för att det blir jobbigt att göra med häst, även om det går att göra med häst. Vi provar. Vi ska göra fint. Jag hjälper till att duka. Ett kritiskt moment. Ja, okej. Det tycker nog min mamma också i och för sig. Men han är ganska dålig på att duka fint och pyssla. Det är jag med, så han ska inte lita på mig. Jag får hans mormors gamla porslin, finglas och mat. Okej, kanske inte mormors mat, men brorsornas mat. Så går vi fram här och kollar. Här ska vi sätta finglas. Och där sätter vi en måltid. Och så tror jag vi sätter en måltid typ lite här någonstans. Kanske där. Och så kan det ju vara lite lättare att käka om man har en tallrik. Så vi ställer en tallrik där också, liksom bara för sakens skull. Grymt! Hej Barney, vad händer? Så fint det blev! Han är så tacksam. Hur skulle det annars ha gått? Vem vet. Hans mormor skulle ge mig högsta betyg. Tack. Nu då. Vi ska ha en trevlig släktmiddag. Till och med Carney tycker det är kul. Då måste det verkligen vara bra. För att Carney är typ den bittraste... Jag vet inte vad på den här ön. Så jag snackar med Barney igen. Och jag får en tröja. Jag tyckte att den passade bra. Det får vi se vad jag tycker. För att den här tröjan har morötter på sig, om jag inte missminner mig. Yes, morötter, kol och... en till morot. Ja, kanske inte den snyggaste tröjan i spelet, men så är det ibland. Ska vi se här. Karta. Ja, jag vet vart jag ska nu. Jag tror att det här är den sista uppdragsserien innan jag får börja göra roligare grejer igen. Faktiskt. Inte helt säker, men det är vad jag tror. Så, vi ska upp till det övergivna huset i Hollywoods ungefär. Det
typ dit jag ska nu. Så jag hoppar allt. Det här landar inte i gropen. Han är alltid i gropen, jag tänker mig inte för. Inte så långt kvar. Och här ute är det så att det kanske har varit lite brandrisk på sistone. Alltså torr skog, stor skog, mycket träd, mycket saker som kan brinna upp. Kombinerat med 3 stycken ytterst förvirrade turister. Yes folks, de tyska turisterna är tillbaka. Och de håller till här borta på vägskälet. Och Gretchen är konstigt nog den smarta av de 3. För Gunther och Helga får för sig att jag ska grilla bratwurst. Och hur vet jag det här? Jag har gjort uppdraget typ 15 gånger tidigare. Hej Helga, vad händer? Vad har vi gjort? De skulle bara grilla lite bratwurst. Och elden har brutit lös i den torra skogen! Åh herregud. Och de visste inte om att man inte kunde grilla här, vilket var ganska dumt tänkt. Så jag får kuta iväg och hämta vatten vid floden. Jag har visserligen vatten i väskan, men det tänker inte de på. Så jag kutar ner till vatten. Den ska inte alls ha, jag ska ha den. Inte alls den, jag ska ha den. Det är bra när man sitter och bara hackar på alla tangenter man kan hitta och bara undrar vad man håller på med. Men det är typ så jag brukar göra. Jag lever på det här, bara vi testar någonting och ser vad som händer. Åh, det funkar inte, crap. Det är typ så det funkar. Okej, om jag traskar ner här och så ska jag hitta något ställe där jag kan plocka vatten. Eller jag vet inte, jag provar här typ. Jag tror jag hamnar helt fel nu. Det är rent alls. Jag vet inte om man kan gå vart som helst. Men jag tror jag hamnade här sist jag gjorde uppdraget. Därför gick det automatiskt. För jag är helt osäker på hur långt liksom, man kan gå. Så att uppdraget fortfarande vet om att man gör uppdraget och ska ha vatten där. Så man får väl testa sig fram till igen. Men där går jag. Och så ska jag ta mig tillbaka upp igen. För jag tog någon dum väg helt plötsligt. Okej, om vi kollar här ute i skogen. Så ser vi de här orangea prickarna. Och där ser vi, åh herregud det brinner. Va? Kan vi inte ringa brandkåren? Måste finnas någon brandkår här på Jovik. Inte för jag vet vad de håller hus. Det känns som att de skulle hålla hus i Silverglid. Men där finns det ju inte riktigt brandbilar. Och fordon finns det mycket av heller här. Ska det vara typ hästdrivna brandvagnar? Brandbilar heter det. Brandsläckare. Jag vet inte. Jag är förvirrad som vanligt. Ni märker ju det. Och så går jag lite hit. Och så går jag lite hit och lite där. Prohästen. Varför ett äpple där? Jag måste ha fått det någonstans ifrån. Vad har jag fått det av? 961-kolv har jag fått av, men jag har inte hunnit spela på ett tag nu så jag minns ju inte. Var är min sista eldflamma? Där är den. Så vi släcker elden fort som 17. Och så återvänder vi bort till tyskarna. Jag får med att de är svenska turister i den tyska versionen faktiskt. Jag kanske har sagt det förut. Det står på Your Wikipedia tror jag, men de är någonting annat i den tyska versionen i alla fall. Jag räddade hela skogen med min lilla hink som inte ens var min. Jag lånar den av dem. Varför hade de en hink för? Och Gretchen sa faktiskt till sina föräldrar att det inte var så smart att grilla bratwurst i skogen, men de lyssnar aldrig på henne. Nej, jag skulle inte heller lyssna på henne. Förlåt Gretchen, men du är lite jobbig. Som ska stoppa upp dem nästa gång. Om de är dumma nog för att göra något här igen. Jag hoppas att alla tänker efter ordentligt nästa gång som man ska hitta på någonting sånt här dumt. Men vad vill ni nu kära turister? Hej Gunther. Gretchen har ju sagt att det inte var en bra idé. Men det såg så himla trevligt ut här. Och så fint och så torrt och så brandvänligt. Och så blev han ju jättehungrig. Men nu ska vi snacka lite om brandsäkerhet, Gunther. Så här gör man inte. Och han ska inte elda på öppen mark igen. Tack så mycket. Men man kanske ska få bygga lite eldstäder istället. Så att man kan grilla istället för att det ska behöva bli totalt brandfarligt. Och jag vet att det finns grillplatser här och var på Jorvik. Men de fanns inte då det här uppdraget kom, om jag minns rätt. Så nu bygger man Jorviks kronologiskt sett första eldstad, tror jag. Okej, kanske inte den första någonsin, för att någon måste ju ha kommit dit och veta hur man eldar, men ur vårt perspektiv är det den första. Vi behöver sten, vi behöver trä och vi behöver galler.
Jag var väldigt konrad. Åh, gud. Nu kommer det ju här dröja till imorgon, jag är ganska bergsäker på. Konrad jobbar inte alltid så himla fort. Däremot så jobbar han bra. Och nästa vecka öppnar hästmarknaden igen. Jag tror att jag skulle bli beundrad med dem nästa gång. Vad fan var det? Det vore nice. Jag ska dock fortsätta göra uppdragen med dem, men ni behöver inte se det då, för då är jag helt klar med dem. Men om jag fortsätter göra uppdrag med dem kommer jag få mer XP. Och det är alltid trevligt, tycker jag. Liksom, gå upp i nivå lite snabbare. Jag ligger ju långt efter många andra, så jag kommer aldrig komma upp i samma XP-nivå som jag har på Esme, men... Ah, ja. Hej Konrad, jag vill ha ett galler. Kan du lösa det utan att det tar 4 dagar? Jag vill ha ett galler. Jag ska få ett galler. Jag har sett dem samma bed så många gånger. Och det kan vi ju diskutera. Jag får komma tillbaka imorgon. Jag vill inte. Ja, okej. Har jag någonting mer? Nej. Eller jo. Men vi ser vad vi gör nästa gång för att det... Ja. Vi ses någon annan gång.